Hej och välkomna till dagens första sändning från Kiosken och Vini med mig, Rut Egersand Kjellberg. Vi finns på plats för att rapportera från det intensiva toppmötet här på Ingrid Segerstedts gymnasium. Gör er redo för debatter, intervjuer och djupgående analyser av det som sägs såväl framför som bakom kameran. Vi på Kiosken och Vini ger sanningsenliga, färska och berikande nyheter. Och vi sätter alltid riket i första hand när vi rapporterar. För oss är det folket som gäller. I dagens studiosnack så kommer Tjeckiens EU-delegation förbi. Och vi får den fantastiska möjligheten att ställa lite frågor angående vad de tycker om EUs migrationspolitik. Här är vad de har att säga. Vi känner ett ganska starkt missnöje gällande EUs migrationspolitik då vi känner att det kan skada den inre säkerheten och lag och ordning i Tjeckien. Så vi känner en ganska stark oro gällande den frågan. Något att tillägga? Nej, vi känner att löften som har getts inte har uppfyllts och att alla medlemsländer är inte inkluderade i den gemensamma migrationspolitiken så som det ska vara för tillfället. Tack för det, delegater. Vi har även fått möjlighet att gå in djupare på tankarna kring medlemskapet i EU. Och här är återigen vad Tjeckiens delegater har att säga. Inom Tjeckien så har vi det är ganska mycket debatt gällande den här frågan just nu. Jag vet inte hur mycket vi vill uttala oss, men det finns absolut saker som vi ser problematiska med medlemskapet i EU för nuvarande. Trots att vi känner en bra koppling då med Visegrad så finns det ganska mycket saker inom EU som behöver arbetas på för att vi ska känna oss nöjda med vårt medlemskap. Och det är viktigt för oss att lyssna på vad folket säger och vad folket vill ha. Det är för att det är den allra viktigaste uppgift att leva upp till Tjeckiens befolkningsförväntningar. Och därför är det en viktig röst att lyssna på. Men vi är också som nation en viktig röst för EU att lyssna på. Och det är något som inte bör glömmas bort. Tack igen, delegater. Vi återkommer senare med uppdatering. Men tills dess så följ oss på Instagram. Där vi heter Check One Gram för ett ständigt flöde av nyheter. Tack så mycket. Välkommen till Akropolis News. Idag är det tisdag den 11 maj och det börjar närma sig toppmöte här på Ingrid Segerstedts gymnasium. Detta ska förstås bli väldigt roligt för att det är något av en tradition här på skolan att hålla i dessa toppmöten. Och det är faktiskt första gången vi på Akropolis News får vara med och bevaka debatterna så att vi tycker även att det ska bli väldigt spännande att få se hur dagen utformas. Först skulle jag vilja gå över till Greklands delegater och höra vad de har att säga inför toppmötet. Så att över till representanterna för Grekland, Ida Velén och Andrea Lukas. Hur känns det inför imorgon toppmötet? Ja, men vi känner oss exalterade. Verkligen, det känns spännande och väldigt, väldigt kul. Ja, vilka länder tror ni kommer ha störst inflytande?
Vi tror att Tyskland och Frankrike kommer ha störst inflytande i diskussionen. För att, ja, men speciellt Frankrike som vill driva igenom en EU-armé. Vilka delegationer ser ni som era främsta motståndare? Ja, nej, men det finns väl vissa länder inom EU som inte vi delar värderingar med riktigt. Och känner inte riktigt att vi kan samarbeta med på vissa punkter. Men mer får vi se imorgon. Precis. Vilka frågor ser ni mest fram emot att driva imorgon? Ja, vi ser fram emot att driva migrationsfrågan som är väldigt aktuell nu för Grekland. Precis, sen flyktingkrisen så har vi drabbats väldigt hårt, så vi hoppas för att se ett större samarbete inom just migrationspolitiken. Tack för det, Grekland. Ja, det verkar ju som att grekerna inte riktigt ville säga vilket land som de delar minst åsikter med. Men det är möjligtvis något som vi kanske får ta del av senare under dagens gång. Alltså om det finns några länder som de har svårt att komma överens med eller svårt att hitta någon slags gemensam grund med. Men som sagt, vi får se vad som händer idag. Och med det sagt så skulle jag vilja tacka för mig här på Akropolis News och säga att vi förhoppningsvis ses senare. Tack! Just nu befinner sig delegater från hela Europa i plenarsalen i Ingrid Segerstedt gymnasium i Göteborg. Idag börjar toppmötet där frågor om migration, försvar och säkerhet kommer att diskuteras. För att få en lite djupare förståelse kring det här har vi med oss Ellen Solleman som är expert om Frankrikes relation till EU. Ja, som ni hör har Marie Le Pens parti idag rekordhöga opinionssiffror och detta är kanske något som kommer att synas under mötet. Ellen Solleman däremot verkar tro
att frågorna som kommer drivas under mötet kommer att skilja sig från hur det tidigare sett ut. Men detta återstår såklart att se. Kom tillbaka till oss på Ansoudoua om 4 timmar för vidare rapportering. Merci pour nous. Denna morgonsändning förbereder vi inför toppmötets första dag här i Göteborg. Jag heter Selma Evergård och är dagens nyhetsuppläsare. Varmt välkomna till Magyar Hatalom. Intensiva diskussioner, viktiga ämnen och beslut som kommer ifrågasättas. Det är vad som kan förväntas de kommande dagarna. Vårt fokus kommer att vara att bevaka förhandlingarna och rapportera från presskonferenserna. Nu går vi vidare till sändningens huvudfokus, Polens relation till Ungern. Tilde Askebrand står nu redo med Thea Hammarkvist som är expert inom internationella relationer för att höra vad hon säger om ländernas sammanhållning. Tack för det, Selma. Thea, du ska nu berätta om hur bandet mellan Ungern och Polen ser ut. Ja, precis. Vad kan du som expert säga om relationen? Ja, men exempelvis så använder båda länderna sitt veto mot godkännandet för EUs budget 2021-2027. Man var även kritisk mot den så kallade coronafonden som ska fungera som ett ekonomiskt stöd på 1,8 biljoner euro. Detta för att man tyckte att det var kritiskt mot sina ideologier men främjade EUs. Och för att ta tillbaka ländernas suveränitet så röstar man helt enkelt mot den här coronafonden. Okej. Och hur ser det ut med ländernas grundläggande värderingar? Ungern värnar precis som Polen för nationen, religion och tradition. Och att dessa två då har varit så bra allierade och fortfarande är, det är inte så svårt att förstå. Tack Thea. Vi får se om de två länderna kommer dra jämnt under det kommande EU-mötet. Ja, spännande. Nu ska vi över till vår reporter Sara Johansson som står med några av Polens representanter. Varsågod Sara. Vi känner oss väldigt exalterade inför toppmötet då vi tror att vi kommer driva igenom våra hjärtefrågor med stöd av Visegradgruppen. Men vi tror också att vi kommer få ganska mycket mothugg från de andra medlemsländerna. I särskilt migrationsfrågan då. Precis som Ungern så vill vi skydda vår nationella identitet. Därför ser vi att ett ökat antal flyktingar skulle rubba den nationella identiteten. Mm. Mm. Så ni ser Ungern som en möjlig allierad? Ja, ja, absolut. Tack Sara Johansson och delegaterna. Det här var allt för denna sändning. Vi är tillbaka vid lunchtid igen. Kiesu talakosonk.